Fransmannen Jean-Baptiste Bernadotte bokstavligen red rakt in i kungahuset 1810 var det. Och därefter har vi en hel klan Bernadotte som har suttit på tronen. Och Arne Norlin har författat den här boken om familjen Bernadotte. Och nu gästar han oss. Välkommen. Välkommen. Tack. Du, vad har överraskat dig mest under arbetet med den här boken? Det ena är att de första kungligheterna var så konstnärliga. Det spelades och sjöngs och målades och skrevs dikter. Och Oscar den andre skrev till med sina memoarer i tre band. Tänker man inte på. Och det andra var att de första kungarna var ju nästan notoriskt otrogna. Mm. Låg det i släkten eller i tiden? Om man säger det låg så. Nog i tiden. Det hände nog i många andra fina familjer också. Men det finns ju ett antal kungabarn där som inte har fått sitt arv. Nej, det tycker man åker runt i Sverige så är det folk fortfarande som säger det. Ja. De där är nog släkt med kungen. Och så, va? Det har du mött, va? Ja. Det brukar säga så här att om alla historier om Karl den 15 är sanna så skulle vi hälften av oss vara släkt med någon Bernadotte. Alltså han var värst? Ja, det sägs så. Ja, jag var ju inte med så jag minns ju inte, men ja, det var han nog. Men var det organiserat, den otroheten på det? Hur gick det till då? Ja, i hans fall tror jag att det var allt möjligt. Det var bondflickor och adelsfröknar och hovdamer och allt sånt. Mm. Var det makten som gjorde eller var det en attraktiv person? Både och tror jag. Mm. Sen var det väl också så att man kan ju fundera om det var också att inte utsätta sin hustru för flera barnsängar. Det var ju inte ofarligt på den tiden. Och föda barn. Mm. Om vi börjar med själva anfadern där, Jean-Baptiste, vad var han för sorts person? Han var förbaskat duktig, tror jag. Men tänk bara att han var son till en ganska fattig skrivare. De var verkligen fattiga, så att säga, skrivare. En som skrev saker i rätten. Och enda chans för honom att slippa ett sånt liknande liv, det var att bli militär. Och så blev han det, och så kom franska revolutionen och så kunde han då bli officer, vilket bara adelsmän var tillåtna före det. Mm. Och så steg han i graderna och så stred han under Napoleon och så blev han guvernör i Tyskland i två omgångar och lärde sig administration och ekonomi. Och så kom han till Sverige. Och men han var ett ganska praktiskt val från Sveriges sida också, apropå, alltså de som valde honom hade väl egna maktambitioner också, hade de inte det? Kungen bestämde. Så var det. Vad man hoppas var att han skulle ta tillbaka Finland. Mm. Men han var smartare än så han struntade i det. Förstod att det inte gick att kriga mot Ryssland som var så mycket större och mycket starkare. Mm. Men istället så bestämde han sig för att sanera Sveriges ekonomi. Vi var bankrutt efter de här besvärliga krigen mot Finland, Frankrike och Finland. Mm. Greklands statsskuld fast på mycket lägre nivå. Mm. De var tvungna att betala massa soldater. De hade tryckt en massa pengar så kronan hade, riksdalen förlåt, hade sjunkit så det var inte värt någonting. Mm. Vi kunde inte exportera för att Napoleon hade blockad mot England. Så järn och trä kunde inte gå över Nordsjön. Landet var bankrutt och han lyckades fixa det. Och han tog sig namnet Karl XIV Johan. Mm. Kan han vara rent av den skickligaste renten i familjen Bernadotte? Ja, jag skulle säga att han är den bästa kung vi någonsin har haft. Ja, men han har räddat Sverige under en konkurs. Om vi tittar lite på de här andra namnen, det är ju ett ganska förgrenat träd som vi ser framför oss. Vilka är de liksom smaskigaste händelserna? Jag tänkte en gång att jag skulle liksom, vilka skulle ni vilja se på middag? Fyra personer. Tyvärr blir det bara fyra män för att damerna har spelat en underordnad roll. Oscar den andre eftersom han är en bakelse. Nej. Han är mycket. En underordnad roll i alla fall i historieskrivningen. Han är en teater också. Ja, ja. Han är kyrka. Och snaps och grejer. Det var en trevlig person. Ja då, och sardiner. Ja. Vilka skulle du ha där runt bordet? Jag skulle ha Karl XIV Johan, just därför att han är så bra. Men någon ska prata franska och det är jag inte helt hundra på. Så vi får en översättningsmaskin här någonstans i bordet. Karl den 15 för att han var kul, rolig, folklig. Hur vet man det då? Att han var värdelös rolig. Som kung. Helt värdelös som kung. Ja, men som sällskapsmänniska, fantastisk. Hur vet man det? Många har berättat om hans tid, hur roligt det var att vara på kalas med honom. Det dracks friskt och det sjöngs och det skojades och det lästes egna och andras dikter. Och det var mycket dracks igen och så.
Och han var ju folklig. Han tillät folk dubbade honom och sådär, va. Hade smeknamn. Kronkalle kallas han, ja, till exempel. Lustigt med honom att redan under hans tid så uppkom det ju historier om honom från Bellman. Där han stod på vanligt folks sida mot kassabefäl och överordnade. Sådär, va? De går inte att berätta idag, de är så gamla så att de funkar. Finns det plats för någon mer kung runt ditt bord? Den jag skulle väldigt gärna vilja prata med prins Eugen. Eftersom han tror jag är den klokaste figuren i alltihopa. Tyvärr? Ja, han var ju socialliberal kan man säga. Mm. Nästan socialdemokrat. Delade liberalernas och socialdemokraternas krav på 8 timmars arbetsdag och allmän rösträtt. Allmän rösträtt, absolut. En humanist. Ja, dessutom hade han ju fantastisk betydelse under kampen mot nazismen i Sverige. Mm. Men han var ju en föredöme för alla i det sammanhanget. Han stod på listan över de som skulle förgöras om... Ja, jag vet inte om det finns en officiell lista, men han var nog säkert medveten om att skulle Tyskland tagit Sverige så hade han nog inte överlevt det. Nej, och han var ju... det fanns ju andra åsikter inom familjen. Absolut. Under den tiden. Absolut. Tyskland var ju liksom kungahusets partner. Jag menar, prinsessorna som blev drottningar togs därifrån. Och jag menar, Tyskland var ett viktigt land för Sverige på den tiden. Mm. Men om vi ändå tittar på kvinnorna, för det kan man väl inte veta om de hade en speciellt, eller hur mycket makt de hade över sina män, även om historieskrivningen liksom mest fokuserar på regenterna. Ja, det finns ju starka figurer där också. Drottning Victoria som gift med Gustav V, det sades ju att hon var den enda karen i familjen. Sen att hon var tysk ut i fingerspetsarna och helst av allt ville att det skulle gå hennes gamla land bra. Det ställde till lite problem. Mm. Mm. Hur kan man se tydliga släktdrag med vår nuvarande regent och resten av Bernadotte? Ja, han är väl ganska lik Karl den 14 Johan tycker jag, vår nuvarande kung. Jag menar rent fysiskt eller? Ja. Ja. Även till sättet. Ja, även till sättet så. Just Karl, nu hade du med skägg allihopa förr i världen. Ja, det har ju Carl Philip också numera. Mm. Men jag tror att Karl den 15 och vår nuvarande kung delar ju lite upplevelser. Karl den 15 stammade när han var liten. Mm. Och var aldrig riktigt bekväm i att hålla tal och uppträda offentligt. Och vår nuvarande kung tyckte väl heller inte det var så roligt i början. Och var i centrum för allting. Men det har blivit väldigt mycket bättre. Oh ja. Oh ja. Mm. Och är glada prickar liksom, ja, privat. Så. Ja. Ja. Hur ser du på dagens kungahus? Kommer du överleva, tror du? Ja, det tror jag. Vår nuvarande kung sitter väl kvar så länge han vill. Han vill, ja. Mm. Att abdikera ligger ju inte i vår tradition, så att säga. Så blir det Victoria. Jag har ibland några gånger fått frågan, men du är väl republikan, varför skriver du en bok om familjen Bernadotte? Och då brukar jag svara så här att det går inte att försvara monarki med några vettiga argument egentligen. Det är en odemokratisk kvarleva från förr, men alternativet är så mycket tråkigare. Och då brukar jag rikta frågan tillbaka, kan ni namnet på Finlands president? Nej, men det är du som många andra i det här landet. Man är en intellektuell... Sauli Niinistö heter han. Jag skrev upp det på en lapp här för att komma ihåg det själv. Intellektuell, republikan, känslomässig monarkist. Ungefär så kan man säga. Mm. Tack snälla Arne Norlin för att du kom hit och berättade om din nya bok. Mm. Så ser det ut sådär alltså.